Jag valde natur för att jag vill ha ett så brett ämne som möjligt. Så att jag kan välja vad jag vill efter. För att jag är inte säker på vad jag vill bli efter gymnasiet. Jag valde natur för jag vill bli läkare. Så det kändes som att det var det bästa sättet att komma in på läkarlinjen sen. Ja, ambitionsnivån är ju högre. Men jag ser det bara som någonting roligt. I början var det lite läskigt när man inte kände folk. Men väldigt snabbt så kände man okej, men det är väldigt bekväm. Jag trivs väldigt bra här. Det är roliga kompisar. Det är en skön miljö. K-huset är så fint. Det är så fint. Biblioteket är... Jag vill gifta mig i biblioteket. Ja, det vi trivs väldigt bra. Det är verkligen en bra skola. Jag känner mig motiverad till att plugga mer matte och sånt hemma. Bara för att vi har så sköna lärare. Det är väldigt bra lärare. Det är bra lärare. Vi på KVG.